Ja, 12 minuter plus ett varv har vi att se fram emot i denna final 2 klass Rotax Junior. Det är nummer 3, Junior Jonsson, längst fram i målsposition, och vi är klara för att släcka de röda lamporna, och racet är igång, och Junior Jonsson tar hand om ledningen där bakom Greta Rosén upp till andra platsen och petar då ner Gustav Jonsson till en tredje så här i startögonblicket, och så är det Arvid Rosén som klättrar upp här då på en tredje. Greta Rosén tvåa, Arvid Rosén trea. Fyra då, det är Gustav Jonsson. Och så William Blomberg därefter då på en femte plats. Arvid Rosén nu till attack här på Greta, och han tar sig förbi Arvid Rosén uppe på en andra plats. Greta Rosén då som trea, och fyra därefter då, det är Gustav Jonsson med bra slagläge här nu för att försöka utmana. Kan inte komma upp igen Sirius, utan Greta Rosén då kvar som trea. Där så går Gustav Jonsson upp här och visar sig lite grann för att försöka ta sig förbi, men är fortsatt då kvar på sin placering som den här andra finalens nummer 4, och därefter då på en femte plats då William Blomberg, sexa är Leo Westlin och sjua Isabel Åberg. Vi har Junior Jonsson, ett nytt varv som tar sin början, följd då av Arvid Rosén på en andra plats. Det är Greta Rosén därefter som trea, utmanad här av då Gustav Jonsson på en fjärde plats. Gustav som inte får någon möjlighet, inte än i alla fall, att försöka ta sig förbi, kommer dock väldigt nära, går upp här och visar sig, och Gustav Jonsson tar sig förbi Greta Rosén som hamnar lite grann utanför banan i gräset här, satsar på att försöka försvara sin placering, lyckas också med detta. Greta Rosén är alltjämt kvar som nummer 3. Gustav Jonsson då på en fjärde, det är som femma därefter då, fortsatt William Blomberg, sexa Leo Westlin och sjua Isabel Åberg. Greta Rosén då på en tredje, Gustav Jonsson som skuggar där bakom på en fjärde plats, försöker hitta möjligheten att ta sig förbi, men alltjämt Greta då på en tredje. Gustav går upp och visar sig lite grann här, fortsatt Greta Rosén trea, Gustav Jonsson då på en fjärde, på väg in här i näst sista svängen. Greta Rosén alltjämt på tredje platsen. Han får inte någon möjlighet här bakom Gustav Jonsson, på väg då in i sista svängen. Greta Rosén fortsatt trea, Gustav Jonsson på en fjärde plats. Som femma där bakom följer William Blomberg, och sexa är Isabel Åberg. Kampen går vidare, Greta Rosén som trea, Gustav Jonsson tätt där bakom på en fjärde plats. Som femma då William Blomberg, och på så går han upp återigen här då Gustav Jonsson, och nu är omkörningen ett faktum. Vi har en ny trea i form av Gustav Jonsson, och så svarar Greta Rosén. Försöker i alla fall hitta möjligheten att ta tillbaka platsen, på väg då in i sista svängen. Greta Rosén laddar här för att försöka ta sig förbi, men det är Gustav Jonsson på tredje, Greta Rosén då som fyra. Femma då, det är William Blomberg. Sjätte platsen Isabel Åberg, och sen följer Leo Westlin därefter som nummer 7. I denna final 2 klass Rotax Junior, det är start nummer 3 längst fram i ledningen. Junior Jonsson följd av Arvid Rosén, och så kampen då om tredje platsen. Gustav Jonsson följd av Greta Rosén på en fjärde. William Blomberg därefter då som nummer 5, och på en sjätte plats Isabel Åberg. Fyra förare som gör upp då om tredje platsen i den här final 2 för Rotax Junior. Därefter följer Leo Westlin, startnummer 117, på en sjunde plats. Vi har nummer 3 längst fram i ledningen. Han heter Junior Jonsson, följd av Arvid Rosén på en annan plats. Det är som trea då Gustav Jonsson, och sen är det Greta Rosén nu hårt utmanad här av William Blomberg på en femte plats. Greta Rosén har fått släppa lite grann i förhållande då till tredje placerade Gustav Jonsson, som har fått en liten lucka på några kartlängder. Greta Rosén då fortsatt kvar på en fjärde. William Blomberg därefter som femma. Det är Isabel Åberg på en sjätte, och det är Leo Westlin då som nummer 7. Junior Jonsson, startnummer 3, är på väg här mot ett
nytt varv passerar här nu genom sista svängen och ut på start och målrakan i ledningen Junior Jonsson. Följ då på en andra plats av Arvid Rosén. Det är fortsatt som trea då Gustav Jonsson på en fjärde. Greta Rosén där bakom. Lång kurva här av William Blomberg som följer på en femte och Isabel Åberg då som sexa. Sjunde platsen därefter Leo Westlin. William Blomberg då ska försöka komma lite närmare Greta Rosén här för att försöka utmana igen då, då från sin femte plats för att försöka gå upp på en fjärde. Det är Isabel Åberg därefter som sexa och Leo Westlin därefter då på en sjunde plats. Nytt varv påbörjat. Start nummer tre längst fram i ledningen Junior Jonsson följd av Arvid Rosén som tvåa. Det är Gustav Jonsson på en tredje, Greta Rosén på en fjärde, det är William Blomberg som femma alltjämt och på en sjätte plats därefter Isabel Åberg som sjua därefter följer Leo Westlin. På väg här nu ut på ett nytt varv, Junior Jonsson i ledningen. Följd av Arvid Rosén som tvåa. Det skiljer nära på 2 sekunder de två emellan på det senaste varvet då. Junior Jonsson 35-8-2-6. Arvid Rosén 35-9-4-4. Gustav Jonsson som är trea hade 35-9-7-7. Junior Jonsson ledaren alltså med den snabbaste tiden här då under det senaste varvet. Och Junior Jonsson ska nu påbörja ett nytt varv. Lite drygt 5 minuter plus då det sista varvet är det som återstår av den final 2 för klass Rotax Junior. Junior Jonsson följd av Arvid Rosén och han har drygat ut försprånget med 3 tiondelar ungefär här nu under det senaste varvet Junior Jonsson i förhållande till Arvid Rosén som vi nu har i bild för er som följer via livestreamen på väg här nu genom näst sista svängen startnummer 219 Arvid Rosén som jagar på andra platsen för att försöka då komma i kapp ska se här då på det senaste varvet han har tappat ytterligare lite här Arvid Rosén 3 tiondelar i förhållande till Junior Jonsson. Som trea då fortsatt Gustav Jonsson. Det är Greta Rosén på en fjärde. Tätt följd då på en femte plats av William Blomberg. Som sexa därefter Isabel Åberg och sjua är Leo Westlin. Nu kastar Greta Rosén en blick över axeln. Där bakom finns då William Blomberg. Rejält på gång här för att försöka ta sig förbi Greta Rosén som alltjämt är kvar på en fjärde. De båda in här nu i sista svängen. Ett nytt varv ska ta sin början. Fortsatt Greta Rosén på en fjärde. Och därefter då som femma William Blomberg. Sexa Isabel Åberg. Och sjunde platsen där bakom den tillhör Leo Westlin. Fortsatt då start nummer 3 längst fram i ledningen Junior Jonsson följd av Arvid Rosén som tvåa och på tredje platsen då Gustav Jonsson. Därefter fortsatt Greta Rosén som fyra tätt följd av William Blomberg på en femte plats. Isabel Åberg följer som sexa och Leo Westlin då som nummer 7. Alltjämt nummer 3, Junior Jonsson i ledningen. Följd av Arvid Rosén på en annan plats. Gustav Jonsson 3, fortsatt då Greta Rosén 4. Tätt följd av William Blomberg som skuggar där bakom. Försöker hitta möjligheten att passera på väg här då genom näst sista svängen. Och utgången av den nästan upp igen sidan här. För ett kort ögonblick såg det ut som det i alla fall. Men det är fortsatt Greta Rosén då på en fjärde och... William Blomberg då fortsatt som femma och Isabel Åberg då på en sjätte plats. Sjua därefter det är Leo Westlin. I denna final 2 för klass Rotax Junior här på GTR Motorpark. Karlskoga Motorförening står som arrangör för 2020 års upplaga av Prins Carl Philips Racing-pokal.
Junior Jonsson är den som leder denna final 2 för Rotax Junior, följd av då Arvid Rosén på en tredje plats, Gustav Jonsson. Fyra är Greta Rosén, femma William Blomberg och på en sjätte plats då Isabel Åberg. Som sjua därefter Leo Westlin. Här har vi då i bild Gustav Jonsson som passerar. Så kommer då där bakom, det är då Greta Rosén, William Blomberg och Isabel Åberg. William Blomberg då försöker här i den sista svängen komma upp och utmana Greta Rosén som alltjämt försvarar sin placering som den här finalens nummer 4. William Blomberg då fortsatt som femma, Isabel Åberg på en sjätte plats och som sjua därefter fortsatt då Leo Westlin. Strax då bara det sista minuten som återstår plus det sista varvet då för Junior Jonsson som passerar här nu genom sista svängen och ut på start- och målrakan för ett nytt varv som då tar sin början. Följ då på en annan plats av Arvid Rosén och som trea därefter Gustav Jonsson. Greta Rosén på en fjärde, William Blomberg på en femte, Isabel Åberg därefter då som nummer 6. På väg här nu mot de sista svängarna. Det är nu ett nytt varv som ska ta sin början och fortsatt då längst fram i ledningen när ett nytt varv nu tar sin början, Junior Jonsson. Följ då på en andra plats av Arvid Rosén. Därefter har vi då på en tredje Gustav Jonsson. Fortsatt Greta Rosén då som fyra. William Blomberg har tappat lite grann i förhållande till Greta. Ett par kartlängder de två emellan. Därefter Isabel Åberg som går upp och visar sig och går förbi. Isabel Åberg i detta nu uppe på en femte. Petar ner William Blomberg då till en sjätte plats. När ett nytt varv tar sin början för Junior Jonsson i ledningen. Följ då på en annan plats av Arvid Rosén. Vi har Gustav Jonsson på en tredje. Och som fyra därefter då Greta Rosén. Isabel Åberg på en femte. William Blomberg skugga tätt där bakom. Försöker hitta möjligheten här att utmana för att då försöka då ta tillbaka den förlorade platsen. Greta Rosén kastar en blick över axeln. Isabel Åberg skuggar tätt där bakom. Då på femte plats. Greta Rosén fortsätter då som fyra. Det är det sista varvet nu påbörjat för Junior Jonsson i ledningen. Och William Blomberg i detta nu förbi då Isabel Åberg och tar tillbaka platsen. Och så kommer Isabel Åberg och försvarar sin placering här. Och Isabel Åberg alltjämt då på en femte och William Blomberg då som sexa. Därefter Leo Westlin då på en sjunde plats. Och på väg här nu genom de avslutande svängarna. Målflaggan är framtagen. Junior Jonsson i mål som vinnare. Andra platsen då till Arvid Rosén. Och sen får vi i mål på en tredje Gustav Jonsson. Fyra det blev då Greta Rosén. Femma Isabel Åberg. Sexa William Blomberg. Och sjunde platsen då till Leo Westlin.